Missa inte Myra, kunglig detektiv på Disney Junior. Men nu är det dags att titta på ännu ett magiskt ögonblick. Myra och hennes vänner har en båttävling. Men halvvägs in i tävlingen försvinner båtarna mystiskt. Kommer de lyckas att få tillbaka dem? Ligger det en dörr och skräpar här? Ja, och det är ett stort hål i den. Pappa, om vatten forsar in, kan våra båtar ha åkt in där också då? Det är verkligen möjligt. Back allihop! Jag fixar det här. Pappa, är du skadad? Nej då! Bara lite blöt. Wow, pappa. Var är vi någonstans? Underjordiska tunnlar. Byggda för länge sedan. När jag var pojk berättade min far historier för mig om tunnlarna under Jalpur. Men jag visste aldrig att de faktiskt fanns. Förrän nu. Jag ser Nils båt. Den åker ditåt. Båt? Vi har upptäckt något episkt. Och därför behöver vi nu utforska. Absolut. Och det kan vi göra medan vi letar efter båtarna. Det låter jättebra. Jag önskar vi kunde använda den här båten. Men den kommer ingenstans med ett sånt hål i sig. Pappa, vad sägs om att använda dörren som flotte? Utmärkt idé, Mira. Vi testar den. Den funkar! Okej! Hopp ombord! Lyssna! Det är Nils båt! Där framme! Jonglerande jalebis! Kolla där! Oj! Titta! Det kungliga vapnet med de två elefanterna! Pappa, varför skulle det kungliga vapnet finnas här nere? Det kanske betyder att någon från kungafamiljen byggt tunnlarna! Finns det någon chans att de även skapat en utgångsskylt? Jag tror att det är en karta över tunnlarna! Vi kan nog lista ut var vi är. Om det var här vi föll igenom dörren och in i tunneln. Betyder det att vi tog oss hitåt och vi är här vid de här två tunnlarna? Jag kan inte tyda var den tunneln leder, men den här tunneln borde ta oss tillbaka upp. Vänta! Där är Nils båt! Vi kan fortfarande fånga den! Du, Mikko, gör du att vi åker runt i cirklar? Nej, det gör jag inte. Men det kanske du gör! Jag tror inte att det är någon av er som gör det. Det är för att vi är i en strömvirvel! Håll i er allihop! Hur tar vi oss ur den? Vi måste få flotten att röra sig fortare än vattnet! Tänker du? Det jag tänker. Mungo förmågo! Löser alla frågor! Kör på! Kör på! Kör på! Vi klarar det! Såja! Kör på! Vi borde komma ut härifrån snart. Åh, vad skönt. Dags att luta sig tillbaka och njuta av åktur. Inget slår lite vila och avslappning. Pappa, det verkar som att vattnet börjar skumma sig. Och vi åker fortare. Väldigt mycket fortare. Håll i allihop. Vi åker snart över ett vattnet. Vi klarar det! Och kolla! Vi är på Jalpurfloden i stan! Nu tänker vi till. Vi ser det kungliga vapnet överallt. Det var i tunneln inristat på kartan och på tunneldörren. Men vi vet att det kungliga vapnet är kopplat till palatset. Eftersom vi även såg det på palatsfontänen. Så tänk om tunneln vi inte tog leder till palatsfontänen och det är där båtarna är! Förstod jag dig rätt? Du tror de saknade båtarna? Är borta i palatset. Mira, var tog ni vägen? Och hur kunde våra båtar hamnat här vid palatset? Ja, de försvann ju långt upp i bergsbäcken. Ja, det är en lång historia. Fylld med hemliga underjordiska tunnlar. En karta, en strömvirvel. Och ett vattenfall. Och så många elefanter. Så var exakt är våra båtar? Titta upp! Våra båtar! Det kan inte vara sant. Bra gjort, Mira! Det ser ut som att fallet med de försvunna båtarna är löst. Tack vare sin slutledningsförmåga lyckades Myra hitta alla båtarna. Dessutom hade hon ett fantastiskt äventyr med sin pappa. Man ska aldrig sluta leta efter försvunna saker, för det är alltid jättekul. Prenumerera för fler videor och häng med till Disney Junior för att se dina favoritserier.